3, 2, 1. Kör, start till vänster 4 plus, till höger 5 minus, vänster 5 minus 100. Vänster 5 minus, nyper något, kröna 80. 80, höger 4 plus över krön 50, vänster 4 plus 80, sen öppen höger 1. 80, sen öppen höger 1, 80. Höger 4 plus, öppnar över krön, 80, pass. Kort höger 5, till vänster 2 minus, ner över krön. Till höger. Höger 5, till vänster 2 minus. Över krön, 200, förlåt. Höger 4 plus, över krön, öppnar och nyper 2 minus, smalt, nyper 2 minus, smalt. Ta det lugnt, bra. Oj, är de okej? Okay? Ja, men de är okej. Okay. Hur vet du det? Ja, men det är massor med folk där. Det behöver inte vi bekymra oss om. Var är vi? Där, vänta. Smalt, 120, kort vänster 2, över krön, 40, öppen vänster 1 i vägskäl, öppen vänster 1 i vägskäl, 80. Höger 560, höger 1, till vänster 3 plus över krön. Ja, men lugn, höger 5. Höger 1, till vänster 3 plus över krön. Den här vägen kommer att vara sönderkört sen. Vänster 3 plus över krön 40, höger 2, 40. Litet krön ner 40. Höger 4 minus 50. Höger 4 minus? Ja, 50. Vänster 3, 50. Vänster 3 minus till höger 2. Där har du vänster 3 minus till höger 2, 50. Höger 5 minus 80. Höger 4 plus 40. Vänster 6, 80. Höger 4 plus, nyper över krön, omgående vänster 2. Vänster 2 plus, öppnar lång, höger 4. Över krön, omgående vänster 2 plus. Över krön, lång. Till krön, förbi Hjältorn, 150. En gång till, den här är lång. Ja, lång, över krön, 150. Kort, ta det lugnt här nu. Du har kort, vänster 6, lyft till vänster 5, 40. Nu är jag bort vänster 5 över krön till höger 5 minus, halvlång över krön. Höger 1 i vägskäl. 50, höger 1 i vägskäl. 200. Bra! Vänster 5 minus till höger 2, 60. Vänster 5 minus till höger 2, 60 över krön. Höger 5 till vänster 4 plus. Kings 120. Kort vänster 5 minus till höger 3 plus. Vänster 5 minus, höger 3 plus, 40. Vänster 4 över sprätt till höger 4. Vänster 6 krön 30. Vänster 5 60. Lyft höger 3 sten inner. Lyft höger 3 sten inner. Vänster 540, vänster 5, öppnar över krön, nyper 2 plus, nyper 2 plus. Till höger 2 minus, till höger 2 minus. Till höger 4 plus, över lyft. 50, kort vänster 3 plus, 150, vänster 3 plus. Litet krön 60, höger 660, litet krön vid mötesskylt, ja. 50, höger 2, förbi vägskälsten inner. 80, höger 2. Sten inner. 80, höger 5 minus till vänster 5, öppnar halvlång, nyper 2 minus över krön. Nyper 2 minus över krön, 30. Ja. Höger 3 plus. Förbi mål 40. Krön 60.